dags för han att vakna. Så nu ska vi ta och väcka honom. Vlad, det är dags att vakna nu. Vlad, vakna. Vakna, Vlad. Vakna. Vakna, Vlad. Vad gör du? Vakna. Jag har du sovit för länge? Vakna, Vlad. För att sova. Vakna. Fan, vad obror du är då. Vakna nu. Riktigt obror. It's just a prank, bro. Wake up. Obror då. Obror. Vakna, Vlad. Hur mår du? Fylla med nipp. Hur mår du nipp, Vlad? Hur mår du nipp, Vlad? Toppen med nipp. Toppen med nipp. Säg hej till vloggen. Säg hej till vloggen, Vlad. Säg hej till vloggen, Vlad. Hej vloggen. Hej vloggen. Idag är det så att vi ska vlogga. Jag ska vlogga idag. Det är första vloggen. Det är första vloggen, Vlad. High five. Alltså, Vlad, hur fan ser det ut? Vadå? Vaknar du så här, eller? Jag bara, alltså, vadå? Hur fan, vad kul. Jag fick justera dräkten för att justera temperaturen. Damn, Vlad. Back at it again with those naked legs. Kolla på det här. Yeah. Det här är top-notch sex, eller så. Damn. Yes. I know what I'm talking about. Ischleben. I know what I'm talking about. Ischleben. Morgonrutin. Alltså, dude. Alltså, Daniel var lite stark för. Aldrig sett Daniel göra arm med henne på morgonen. Det här är min morgonrutin. Och nu bara, kolla på mig, jag är fan stark, alltså. Men shit, vad fan. Men vet fan, nu känner jag mig svag. Vänta, jag gör när dig. Ja. Oh, alltså, jag känner att jag blir starkare. Oh my god. Oh, I can feel it. Oh yeah. Oh shit. Jag dog. God morgon. What's going on over here? Har ni Batman där också? Ja. Lille mor. Kom och jobba. Nej Jocke, inte riva gaveln. Nej. Han har kalsongen åt mig honom. Eller ut och inne. Det är Vlad som har satt på med dem. Nej. De får inte veta. Jonna får inte heller veta. All right, fan, okej. Så ser det ut på morgonen. Så Jocke and Jonna. Vaknade till, jag tror jag behöver ta en dusch faktiskt. Jag känner inte gång mitt hår, what the fuck. Sexiness. Oh yeah. Alltså, nej men fan, jag ska hoppa in i duschen. Så blir det nice. Åh, close. Bästa delen. Det kanske inte varför jag vågar göra alla de här pranksen. Men det här är min lilla hemlighet som jag nu tänker dela med mig till er. Så ni får liksom ta det vidare. Det är så här. Jag kan duscha på stund. Jag höjde det. Jag maxade det till allt. Jävlar. Okej, nu är det maxat. Det är riktigt jävla kallt nu, alltså. Men det är så man blir riktigt jävla bra på pranks. Så det är så jävla nice. Ni kanske tror att jag är dum i huvudet, men alltså det är jag. Det är det. Det är därför jag tycker det är skönt. Yes, nu jävlar! Nu luktar det gott, Jocke. Hur känns det? Vad har inte du gjort på flera år? Knas! Shots fired! Vad gör du? Jag har ju raderat jättemycket, så bara tömma där liksom. Du måste hamna någonstans och sen måste jag tömma där. Var det trash här? Jävlar, men du är krallig. Damn, son. Vi håller på att beställa, vi ska beställa mat nu. Yeah. Ingen pallar laga mat, så vi beställer mat. Daniel, vad ska du ha? Jag vet inte, det finns fett många pizzor där alltså. Det blir en hamburgare! Hamburgare! Hamburgare på morgon. Det är bra, tänkte du. Och Jonna bara tar sallad.
Sallad. Vet ni vad, du ska inte ta hamburgare, för det käkade jag igår. Vad ska du ta? Bara sallad. Jag ska få ta en sallad. Ska du ta? Alltså, what the fuck? Aldrig, under 13 år som jag har känt honom, eller 14, beställt en fucking sallad. Aldrig. Det finns pasta också. Den kameran förändrar, Daniel. Fick du Snapchat-filter IRL? Det är ju så här, man måste vara cool, man måste vara magiker. Och jävlar, kan man ta på det? Ja. Åh! Oh! Det är 3D, det är 3D. Oh! Alltså, det känns så äkta, ni fattar inte. Du, det här är full HD, alltså. Oh! Det här är full HD. Nej, det här känns som 4K. Daniel, det känns som att jag levlade upp precis. Det känns som att jag fick ett Snapchat-filter IRL! Am I beautiful now? Ja, de är beautiful. Det passar till ett får. Always beautiful. Det är han som har armen. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Bara sköta en gång. Nej, vad gör du? Vad är det här? Vad fan, nej! Jonna, vi kolla hur duktiga vi är. Alla vi bestämde oss för att köra oxfilé och pastasallad. Nej, pasta med oxfilé och gommasör och sås. Du är en annan minst här, burgare. Som frukost. Är du säker att du vill ha det? Men jag har ätit frukost när ni sov. Aha. Okej. Okay. Där är lunch. Okej, okay, sorry, jag går tillbaka. Jag beger mig bak. Jag beger mig bak. Men jag som väntar på mat så sticker vi iväg och köper någonting till. En challenge vi ska göra med Alex. Grannen Alex. The one and the only. Daniel. Kom, vi går och köper äckliga saker. Let's go. Tjena Alex, tjena, det här är ett prank. Det här är ett prank. Vad händer Alex, kom. Vi ska gå och köpa mat. Ja, kom. Han har inte ens skor på sig, men skitsamma, vi åker bara. Nej, men nu tänkte jag fråga Alex, vad ville vi göra för mat-challenge? Ingen aning för min spelning av... Alex här, han kan äta vad som helst. Frågan är om jag och Daniel lyckas äta det. Det är frågan. Samma sak, för vi har ju sett den här videon, du klarar verkligen allt Alex. Ja. Du klarar verkligen allt. Alltså om du klarar sniglar när du åkte förbi nu. Ja, har ni sett hans senaste videon? Han åt sniglar och bläckfiskar. Fy fan. Vi behöver inte göra någon äcklig challenge, utan vi kan göra någon rolig challenge så vi kan ta något roligt att äta. Någonting roligt att äta? Ja. Vad är roligt att äta? Surströmming. Surströmming är roligt. Fy fan, oh my fucking god, kolla vad jag hittar. Vad hittar du? Det här är rotmos. Jag skojar bara, hejdå. Om du står på ena sidan affären längst bort och jag står längst bort på andra så skriker du snopp och jag svarar med mutta och du, bara gå till, alltså bara skrik såhär snopp där och skrika mutta tillbaka. Snopp! Mutta! Yeah, det funkar. Vi sitter här i en ring och försöker samla in tankarna. Samla in den kreativa energin. Yes. Daniel, om du säger För över det till Alex nu. Alex, tänk ut något. Där, jag har det. Du har det? Jag har det. Vad är det för något? Dricka 3 ägg. Okej. Okay. Och sen i slutet av videon, en sked kanel. En sked kanel? Det är genialiskt. Det är genialt. Nu kör vi. Kanel, kebab, kanel. Vi hittar kanel. Har du äggen eller? Jag äggar, jag precis. Det värsta muterade äggen. Vem kommer att få dricka den då? Jag kommer att få dricka. Jag hoppas att det är Alex Vlad som ska få dricka den. Vi får se. May the best egg win. Danspaus! Alla dansar! Alex, vad trampar du? Jag trampar ägg. Snälla, du lutar dig. Jag fick hjälp av. Kom upp sen. Vi ses. Så Alex. Det luktar fan genom kameran. Känner du lukt genom kameran? Eller så genom datorskärmen? Eller mobilen eller iPaden hör ni kolla på? Maten kom. Åh, vad gott. Jag tror hamburgaren var bäst. Okej, what the fuck, kolla på det här. Kolla vad Daniel hittar i sin pasta. Det är grönt lund och det är så här hårstöd som sticker ut från det.
What the fuck, alltså på riktigt. Ring alltså, för jag har inte lagt in något ludd eller något sånt. Ja, det är det jag säger. Vad har du lagt in? Fucking hår är det. Jag la ju lite as lite chili, det där har inte jag. Men du svor på oss att du inte gjorde det. Vänta, det heter Naga Jolti, det är inte chili. Så då kunde jag svära. Alltså, eww! Ja, för det där svär jag på. Kolla. Ingenting med det att göra. Alltså, kolla på det här. Fan, äckligt. Äckligaste jag har varit med om, alltså. Okay. Men, Vi har fått en nagel på en pizza en gång, det här var inte fräsch. På riktigt. En riktig pizzabagarnagel, förresten. Är du seriös? Ja, allvarligt. Fy fan. Ja, men ni kan komma med pizzorna så kan vi lämna tillbaka pastan. Så tänkte vi om du kan lägga på en, men några burkar kola zero. Eftersom det blir billigare. Så, ja, men några stycken bara som kompensation. Och för att det är billigare. Ja, vi tar tre stycken så blir det bra. Yes. Och så kan vi lämna tillbaka pastan när ni kommer. Daniel dealar alltså. Så grabbar, jag fick klara! Fuck är denna! Yes! Right! Vi fick våra pizza nu, kolla. Nice! Men jag måste bara... Det där kolla, vad fan? Jag var såhär, jag vill ha en oxfilépizza. Where the fuck is the oxfilé? Ja men alltså, det här är ju oxfilé. Men vad, alltså det finns ingenting annat. Det finns... Kolla hur fett det är den här. Ska man ta någon sås till den här pizzan eller? Det här känns jätte så här. Alltså vem fan var äckligt bland? Fy fan var äckligt. Alltså, oh. Kolla till och med den där ugglan inte vågar kolla. Pizzor kräver också lite kärlek. Jaha. Alltså du. Såsen var väldigt gott. Öppna ögonen, det är lugnt. Det är lugnt nu. Det är lugnt. Så här ser det ut om man sätter upp så här kameror och ljus och så. Man kan koppla in den där. Så blir det så jättefint. Och där är vår kamera. Och nu kör vi en challenge. Sätt timer på 19 minuter. Vi gör en äggchallenge, vilket går ut på att vi ska dricka 3 äggbar och efter det ska vi ta en sked kanel. Och det som, den som visar tungan snabbast, alltså den som visar att den har... Den som sväljer det snabbast. Den som sväljer det snabbast och visar tungan att man har gjort det. Och den som gör det sist får dricka det stenade 3 ägg. Den här var bra, eller hur? Den här var bra. Nice. Då kör vi igång då. Hej hej och välkomna. Idag sitter jag här med Vlad och Daniel från Normal TV. Och idag hade vi tänkt att göra en äggchallenge. Ja, jag ska gå och spyr. Jag går och spyr också. Nej, för fan. Ja, men bästa chans. Bästa chans. Alltså jag mår så illa nu av att jag drack de här äggen, ni fattar inte. Men det var fett kul! Bästa challengen! Oj, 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 förlåt. Åh, tjena, Jonas sover. Jag får inte skrika. Det är så kul att ni kan följa med på det här, för nu ser ni YouTube Live behind the scenes. Det är så här det blir när man dricker ägg. Hur fan vad äckligt alltså. Det var riktigt äckligt på riktigt. Jag kände äggen sitta i magen. Man får inte göra ut ägget för det. Testa en gång till. Hej, vad gör du? Varför luktar du smör? Alex, varför luktar du smör? Vad har du gjort med smör? Det är dina fingrar som luktar smör. Vad har du gjort med dina fingrar med smör så att de luktar smör? Ingenting. Vad har du gjort, Alex? Ingenting. Sluta vara så jävla kinky. Jag ska byta blend mot honom. Vi syns ikväll. Hör bara, Jocke. Puss. Sweet! Nu har vi chillat hela dagen, så Jocke och Jonna bara softat, snackat skit och inte gjort särskilt mycket. Men vi gjorde en jävla challenge med... Vi gjorde en challenge med Alex Rodriguez. Axel Rodriguez. Ja, gang on! Vi drack 4 ägg var och kanel och jag spydde. Hej då. Säg det igen. Jag sa att jag älskar dig. Säg det du sa till mig precis. Jag älskar er. Säg det bättre och högre. Jag älskar er. Som att du menar det. Jag menar det. Älskar du mig? Jag älskar dig. Ge mig en kram. Ge mig en kram. Ge mig en kram. Ge mig en kram. Vill du ta på din penis och sen ta på mig? Ja, det vill jag. Dröm vidare. Nu sitter vi i bilen på väg till Lilla Edet. Lilla Edet, vad fan är det för något? Var fan ligger det? Låt mig tala om det här bort. Det ligger ovanför Göteborg. Ja, det ligger ovanför Göteborg. Det är något litet ställe. Jag ska köpa en dator där som jag hittar på Blocket. Den är fett bra. Det är en riktigt bra dator. Och han anlitade mig som chaufför. Vad du anlitade, men du är bro. Nej. Du hjälper till i sån här grej, eller hur? Nej. Det är sånt bros är till för att hjälpa andra bros. Nej. Första regeln är bro code. Hjälp till en bro. Hjälp till en bro. Andra regeln är bro code. Winga till en bro. Wingman är en bro. Wingman är en bro. Wingman är en bro. Tredje regeln till en bro. Tredje regeln. Dela med dig av din mat. Yeah. Det här är viktigt. Om du är en bro, snåla inte din mat. Dela med dig. Så exakt, Daniel, här är lite Pringles. Varsågod. Nice, det är sant.
måste till för. Tack så mycket. Men det är lugnt, ni behöver inte komma ihåg där, utan vi kommer antagligen ha en hel episod om hur man är som en bro. Exakt. Killen som ska sälja mig sin dator. Yeah buddy. Fan vad det lät dramatiskt. Jag har åkt i 3,5 timmar. Och min röv är helt död, så jag måste gå ut och... Din röv är helt död? Ja, men visar du röv. Kolla på det här budget alltså. Kolla på det. Oh damn. Back at it again with the tired ass. Kolla på den här fucking lådan. Damn. Nu ska jag hämta datorn. Skärm där. Datorn där, alltså den är så stor, ni fattar inte. Jag sätter på den sen när jag är hemma, så får ni se hur stor den är. Den är cool. Jag är glad. Nu packar vi in den i bilen. Wow! Wow! Så skrämmer mig sådär bland. förlåt. Jag är bara jävligt glad. Alltså, när jag blir glad så bara, wow! Nej men förlåt, men alltså fan, nu har jag en ny dator. Det verkar vara så här monster. Grattis alltså. Tack. Det är fan ett bra, jävligt bra köp, kan jag säga. Jag tycker också det. Jimmy, säljaren. Superbra kille. All right, så nu är det bara hela vägen tillbaka till Stockholm från Lilla Edet. Det kommer ta typ 6 timmar. Fuck it. Det är bara att köra. 3:28 a.m. Så jävla trötta alltså! Fuck! Och inget hjälpet, man kan inte köpa den jävla Red Bull något. Life is hard. Do you feel me? It's hard. Det är så jävla trötta, jag kan inte prata. Alltså, lyssna här. Bästa storytime ever. Okej, så jävla trötta som vi är. Så stannar vi vid Statoil för att tanka på bilen. Gissa vad? Killen i kassan känner igen oss. Bjuder oss på kaffe. Och rabarberpajbullar. Rabarberpajbullar hybrid. Alltså, fattar ni vad awesome? Så jävla skön. Älskar Statoil, deras medarbetare. Bästa, asskön snubbar. Bästa kundservice alltså. Faktiskt, alltså best ever. Alltså, det här kaffet behövs nu. Nu ska vi njuta av det. Faktiskt. Livet är såna här moments alltså. Det kan jag tala om för det. Bästa. Okej, nu måste jag hugga in här pajan. Can you feel it? Yeah baby! Bästa roadtripen, bror. Bästa fucking roadtrip. Ja, det känns som att den här dagen har kommit till ett slut. Eller vad tycker du? Gör det. Jag har bara precis börjat, man. Kolla, det är fucking morgon alltså. Driver du? Jag ska sova som fan. Nej. Ska du följa med till tunnelbanan eller vadå? Vad är det som händer? Nej, jag faller inte hela vägen. Nej, okej, okay, men... Jag tror jag går där. Ska du tagga? Ja, det var nice roadtrip ändå. Vi ses imorgon och redigerar den här videon, okej? Okay? Visst, det är det bästa alltså. Perfekt. Men vi måste ha oss outro, det är första vloggen. Okej, okay, vad ska vi säga? Okej, vi ses här. Nej, bara tack. Alltså, vill du så man tack, säger? Ja, tack för att du alltså, vi vet inte om man vloggar, så förlåt. Men vi ska att ni kollar på den här videon i alla fall. Det här är bästa. Det är därför vi filmar det, så att ni ska kolla på det. Exakt. Yes. Fan, jävligt tack för att ni tittade. Tack för att ni är på vloggen, vår första vlogg. Gilla om ni gillar den. Kommentera något nice och vad ni vill se i nästa video eller någonting. Alltså, kanalen. Kanalen. Det är så jävla trött. Vi kommer ju allt på den här kanalen, så det är så här. Jag vet inte vad vi ska göra, så skriv vad ni vill se. Exakt. Ja. Yeah. Det är väl det. Vi syns i nästa video. Jo! Ja, nu har gått i alla fall, men alltså... Han fattar inte hur mycket jag älskar honom, alltså Daniel är min fucking bror, så åker med mig hela vägen ut till freaking Göteborg för att hämta datorn alltså. Bästa bror alltså. Bästa Daniel fucking awesome alltså. Det var det. Hejdå! Kommer hem och det här är vad jag ser. Farsan har börjat renovera badrummet. Och allt det här är i mitt rum. Are you fucking serious? Och jag har en fucking dator jag måste installera här.